Tjena! Står du där? Ja, men tjena Obi-Wan! Kommer du gåendes? Vill ni signa på ett papper? Trevligt! Här, gör det nu! Okej, okay. Jag kan väl signa på här då? Nej, men det är så att... Är du nöjd nu? Jag ska slåss mot Thor! Du ska liksom teleportera mig till en annan värld. Är ni med nu då? 1, 2, 3. Så, nya kläder. Titta vad jag bjuder på idag. Det är kyckling. Och där har vi lite kött kvar. Gott luktar, jag har lite rökt. Jag vill att du ska tjäna hundratusentals dollar under de närmaste 30 dagarna. Så kan det hända, Björk! Så kan det hända, Björk! Hallå! Obi-Wan, vad fan gör du här? Du signar ju precis!